Att tillsätta en nationell samordnare mot och våldsbejakande extremism kan man säga är en av de absolut viktigaste beslut som jag har fattat som demokratiminister. Och det är första gången som det sker i Sverige. Och jag är oerhört glad över att Mona Sahlin tackade ja till uppdraget. Hon var det absolut första namn som kom upp för mig. Jag tror att du kommer att kunna utreda stordåd på den här posten. Du är självklar för det här uppdragets karaktär. Vad kommer du göra som samordnare? Jag ska dels försöka samordna att alla myndigheter som på olika sätt har ansvar för att bekämpa våld och extremism, att de också vet vad de gör, att det finns en samordning, en gemensam kunskap och också att man hjälper människor och kommuner, civilsamhället lokalt som behöver hjälp när extremismen dyker upp och man behöver motarbeta den på olika sätt. Så jag ska samordna, jag ska vara opinionsbildare, jag ska vara aktiv, jag ska göra något på riktigt. Hur kommer det gå tillväga i ditt arbete? Jag kommer berätta lite mer i augusti, det här är också ganska nytt för mig. Men det finns tydligt i direktiven ifrån regeringen. Ett kansli som ska jobba med kunskapsspridning, som ska jobba med att samordna myndigheterna och ska jobba med att som opinionsbildare också sprida den kunskap vi har. Att vara riktigt aktiv mot våld och för demokrati. Är detta arbete långsiktigt för din del? Ja, det här är ju ett 2-årigt uppdrag. Och i politikens värld är det ganska långsiktigt. Så 2 år. Men vid en eventuell valseger, hur ser det ut då? Jag tar ju ett uppdrag därför att jag tycker att det här uppdraget är viktigt. Och den som känner mig och vet hur jag har jobbat genom åren kan nog lätt se också att det här är frågor som för mig är mer än bara en tillfällig sakfråga. Det är en demokratifråga och nu har jag det uppdraget i 2 år. Och du kommer fullfölja det fullt ut? Men jag brukar inte ta på mig uppdrag för att inte fullfölja dem, så det är klart jag ska göra det. Vad innebär den här samordningen nationellt? Ja, jag ska be att få återkomma i augusti med detaljerna, men det handlar ju om att både polisen, säkerhetspolisen, det handlar om Brå, det handlar om kommuner, det handlar om skolor. Alla de som på olika sätt kan spela roll i arbetet med att förebygga extremistiskt och våldsbejakande arbete. Det är det jag ska göra. Birgit Olsson nämnde att du var det första självklara alternativet. Hur kändes det att bli tillfrågad av en borgerlig regering att bli samordnare? Ja, men det finns ju frågor som verkligen går över blockgränserna. Och Sveriges styrka är ju att arbetet mot rasism och mot våld, så finns det en väldig uppslutning över partigränserna. Så jag är säker på att också Stefan Löfven tycker att jag är en hyfsat bra person på det här uppdraget. Du nämnde att du ska åka till Norge för att delta vid AF sommarläger som inte jag kommer vara på Utöjan. Vad ska du prata om där? Jag ska prata just om vad gör vi mot det högerextrema våldet. För att det är ju som alla säkert minns Utöja ett väldigt nära och tydligt exempel på vad politiskt våld också i vår egen närhet faktiskt kan innebära. Och det känns väldigt speciellt att åka till AF just imorgon med det här uppdraget i ryggen och prata om hur stoppar vi extremismen. I och med det närmaste 3-årsdagen också på just händelsen. Hur känns det liksom att åka dit? Ja, jag var ju med på 1-årsminnet av Utöja och jag växte upp på Utöja-lägren. Jag och Anna Lind var där när vi var 19 och träffade en jättesnygg ung AF-are som heter Jens Stoltenberg just på stranden Utöja där nu så många unga miste livet. Så AF och Utöja har en speciell plats tror jag i mångas hjärta, men verkligen i mitt med. Du sa att du lämnar Expo-styrelse tillfället, så det är tanken att du ska återgå till det efter det här är över om 2 år. Jag vill ge Expo möjligheten att ha friheten att både gilla eller kritisera det arbete jag gör. Men jag har ju verkligen älskat att arbeta med Expo och hoppas fortsätta göra det när det här uppdraget är slut. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Jag vill få koll på min pension. Jag vill scanna mina räkningar. Jag älskar att scanna. Jag skulle kunna köpa aktier i Kina. Ja, hela Asien egentligen. En enkel budget för året. Jag tycker det är viktigt.